Välkommen till Member24s gymskol. Skolan för dig som är ny i gymmet och vill komma igång med din träning. Jag heter Sebastian och jag är personlig tränare. Jag kommer att guida dig genom olika övningar och tekniker. Nu kör vi igång! Idag ska jag ge lite tips och råd om bänkpress. Det första du ska tänka på är att du alltid ska fixera skulderna emot ryggstödet. Det betyder, låt alltid axlarna vila emot bänken genom hela rörelsebanan. Greppet något bredare än axelbrett. Du startar rörelsen på raka armar mitt ovanför bröstkorgen. Sänk sakta ner stången emot bröstkorgen tills du vidrör. Pressa upp till raka armar igen. Så här ser det ut. Kom nu ihåg våra tekniktips. Det är det absolut viktigaste innan du börjar belasta. Lycka till!